Alltså kvinnor som inte har fött barn, de kan också få problem med det här. Med att hålla sin urin när östrogenet försvinner i kroppen och så vidare. Så att det här är någonting som jag tycker att alla ska satsa på som kvinna, om man inte vill kissa på sig.